Ja, då är det äntligen dags. Whisky-julkalendern, den börjar lida mot sitt slut. För idag är det julafton och då hoppas jag att ni också vet där hemma. Känner ni spejaren och professorn och jag försöker ta Arne Weises roll i julafton? Var det ljuset? Ja, det är det som saknas ungefär. Jag skulle ha tänt ett ljus här. Ja. Och, men alltså, det slår mig lika i förvirringen. Ja, men där har vi alltid samarbetat bra, jag och Weise. Den här dagen, det har hänt mycket på julafton, det vet vi, historiskt och bibliskt. Vad hände den här dagen år 1818? 1818, 24 december. Har ryssarna och Finland någonting med det här att göra? Nej, faktiskt är ingen inblandad. Det är Österrike det här som vi pratar om. Är det preussarna? Nej, det som hände den här dagen 1818 var att Stilla natt för första gången framfördes i Sankt Peterskyrkan. Ja. Lite julskärm. Ja, det är det faktiskt. De som var där säger att det var vackert. Ja, professor, du som var där skulle ja, kunna... Jag tycker det var jättefint. Medan jag tar fram lucka 24, professor, så kan väl du förklara med lite juliga ord var är vi sitter någonstans. Mm. Så här på julaftonsmorgon så sitter vi på Pelican Self Storage fortfarande. Men det ska vi inte göra så länge till, för nu ska vi faktiskt hem till familjen och fira jul. Men... innan vi gör det så vill vi slå ett slag för att skaffa ett vin eller öl eller whiskyförråd här i den tempererade vinkällaren. Det kostar ett par hundralappar i månaden. Man är försäkrad och man kan uppge whisky ABC så får man första månaden gratis om man gör det före sista februari. Så missa inte det. Det är en fin julklapp till en själv. Verkligen. Då kommer den här lucka 24, den sista i whiskyjulkalendern. Den mäter in på 46%. Mm. Så här ser den ut. Mörk i färgen tycker jag. Lite mellanmörk. Ska man gissa att den är 24 år då, eftersom den förra var 23 år som var i lucka 23? Det är så mycket man kan tänka sig här, professor. Vi får helt enkelt se vad det är som döljer sig här bakom. Oj då. Det här kan vi nog kanske känna igen. Jaha du, så de tar något rökigt i julafton. Mm. Ja. Det var inte dumt. Inte det lite elakt mot tomten? Han kanske inte kommer ner i skorstenen nu. Nej, faktiskt. Och det är en sån här förrädisk rök också. Mm. Nej, vi måste nog smaka på den här. Den var ju ganska god. Mm, fast det kom svavel på slutet. Mm, gör det. Mm. Det är ganska ungt. Mm, det är det. Det är ganska rökigt. Kan det vara någon, någon av de här nasen från Kolila kanske? Jag lutar lite åt det också faktiskt, att det skulle kunna vara en Kolila. Frågan men... är, vi har ju, vad heter det, Moin heter ju den ena. Den skulle det kunna vara, exempelvis. Moin, jag... den är väl inte från Kolila? Jo. Nej, den är från Bunna. Ja. Den är från Bunna, det har du helt rätt i. Det skulle ju försöka kunna vara någon nas från Bunna också, när jag tänker på det. Ja, men vi har inte haft en enda Kolila, va? Då var det tomt i kalendern på det, tror jag. Ja, nu försöker du använda utslutningsmetoden här för att ta den här. Men vad skulle det vara för Kolila, då? Jag tycker att den stämmer rätt väl överens med Kolila-röken. Den verkar ju ung, så jag skulle inte vilja tro att det är Distillers Edition. Men det är väl förstås det är bara för det. Ja, men det är märkligt. Jag tycker det kommer igenom råsprit. Ja, och det borde du inte hitta i en Distillers Edition. Nej, jag tycker inte heller det. Men det är mycket medicinaltoner. Nej, men jag håller nog fast vid. Jag säger att det är en Bunna Moin. Okej, okay. Jag säger att det är en yngre Kolila. Och vad säger spejare? Jag säger nödvändigtvis inte att det är en jätteung Kolila. Det kan vara en sån NAS-specialare som de har smidit fram. Ja, men du säger också Kolila. Ja, två mot den. Ska vi se här vad sista luckan håller för oss. Herregud, vad dålig jag är. Det är en Kilshoman igen då. Nej, men... Det är inte okej. Okay. Så får man inte hålla på. Då har vi helt rätt i alla fall. För ung måste den ju vara. Och en nas var det. Ja, och en nas var det. Ja. Sanaig, den har inte jag druckit, ska jag säga. Nej. Sen Kilshoman låg där. Men jag tänkte, eftersom vi redan har haft Kilshoman kan det inte vara det igen. Men den stämmer ju på allting. Ung, råspriten kommer igenom, rökig. Ja, absolut kan det vara Kilshoman. Men, jag måste ju ändå säga, det är ju en eloge till Kilshoman att de gör någonting som man misstar för något av de andra destillerierna. Det är ju, måste vara ganska hög kvalitet. Ja, jag håller helt med om. Mm. Absolut. Ja, med så, det sagt då, så är det väl dags att önska god jul då. Från oss alla, till er alla. Ja. God jul. Och hoppas ni får dricka whisky. Ja.